Då var det dags att summera ännu ett fiskeår, men även att sätta lite målsättningar för kommande fiskeår. Årets första fisk för min del, en liten braxen. Först och främst så vill jag tacka alla som prenumererar på kanalen. För ett år sedan hade jag som målsättning att nå upp till 3000 prenumeranter innan året var slut. Men nu när året snart är slut så har jag passerat 4000 prenumeranter. Så den biten är jag riktigt, riktigt nöjd med. Målsättningen för 2021 får väl då bli att utvecklas i samma takt och försöka nå 6000 prenumeranter innan det året är slut då. Av alla som tittar på mina videos så är cirka 60% icke-prenumeranter. Så det borde finnas utrymme att nå mitt mål. Är du en av dem som tittar utan att prenumerera så är det hög tid att trycka på prenumerera-knappen nu. Tack! En av mina planer för 2020 var att starta en filmserie som heter Reliving My Fishing Diaries. Där jag skulle titta i mina gamla fiskedagböcker och besöka de platser som jag fiskade på när jag var yngre. Planerna var att publicera ett avsnitt per månad och det fungerade bra fram till och med september. Sedan var det svårt att hitta några intressanta ställen som det fortfarande är tillåtet att fiska på för oktober till december i min dagbok. Dessutom räckte inte min tid till riktigt för att jag har klart de tre sista avsnitten. Men jag har ett färdigfilmat avsnitt för oktober månad i alla fall. Men november och december får jag se om jag gör nästa år istället. Jag har däremot ytterligare några avsnitt att göra från några av de månader där jag redan har gjort ett avsnitt. Vissa månader finns det mer intressanta fisketurer att återuppleva. Så några enstaka Reliving My Fishing Diaries kommer säkerligen att dyka upp även under 2021. En annan plan inför 2020 var att göra en serie om tävlingsmete, vilket jag också har gjort. Det finns fortfarande ett antal avsnitt att göra. Men jag har bland annat ett avsnitt om wagglerfiske, lite halvfärdigt i datorn, så det är på gång. Jag skulle även filma mina förberedelser inför EM som skulle ha gått i Portugal. Men så kom corona emellan och alla internationella tävlingar ställdes in. Nu har jag dock uppgraderat mig för VM-laget, så istället för att åka på EM så ska jag åka på VM. Om VM blir av så kommer jag att åka till Italien i september för att fiska det. Tävlingen ska gå i Peschiera del Garda som ligger i södra änden av Gardasjön. Och det är på samma sträcka som jag fiskade mitt allra första VM 1996. Så det ska bli riktigt roligt att komma tillbaks. Planerna är att försöka filma lite av mina förberedelser här hemma inför VM. Och så givetvis ska jag filma även från själva VM. Hektus i alla fall. Under 2020 så skulle jag även ha gett mig ut på specimenjakt i andra vatten än de mest etablerade vi har. Men det känner jag att jag inte riktigt har hunnit med så som jag hade tänkt mig. Så de planerna får stå kvar och så hoppas jag att jag kommer hinna med det 2021. I planeringen inför 2020 så sa jag också att jag skulle testa på att fiska med fiskeguide och se om det skulle kunna ge mig något. Jag hyrde in fiskeguide Filip Augustsson och åkte ut för att lära mig fiska havsöring. Och det lärde jag mig. Och den filmen är på gång nu under våren. 2020 fick jag och några kompisar även idén att vi skulle köra en egen liten predatorfight som vi kallade för GGA-kampen. Vi skulle filma det och klippa det ungefär som de stora produktionerna. Och trots att första avsnittet blev en flopp rent fiskemässigt så tyckte vi att det var så kul att vi bestämde oss för att köra vidare. Och planerna inför GGA-kampen 2021 är redan i full gång. Eventuellt kan det även bli en variant på en ren pikefight också, om tid finns. Jag testade även att köra ett par avsnitt där jag bara filmade mitt fiske utan att på förhand ha planerat vad jag ville uppnå med filmen. Det blev en abborrfilm och en plattfiskefilm. Dessa filmer verkade uppskattas väldigt mycket. Och jag har för avsikt att göra mer av detta under 2021. Den serien har jag tänkt att kalla Häng med ut och fiska. Och en tanke som slog mig då, det var att det kanske är någon av er prenumeranter som skulle vara intresserad av att hänga med ut och fiska.
Det vill säga, jag tar med någon följare när jag ska spela in ett sånt avsnitt och så gör vi filmen tillsammans. Jag har inte tänkt så mycket på det och jag vet att jag redan har begränsat med tid. Men om det blir läge, finns det då någon som skulle kunna tänka sig att medverka? Ni kan väl skicka ett PM på Metameras Facebook-sida i så fall och även skriva där vilken typ av fiske ni skulle vilja hänga med på. Så kan jag höra av mig om det blir läge. Men jag lovar som sagt inte att det blir av, utan allt hänger på om jag får tid och möjlighet till det. Perfekt! Helt slöj! Ja, men bra. Perfekt! 1,5 kilo kanske. Ska vi sätta igen där. Blub, blub, blub. Avslutningsvis vill jag även berätta att jag troligtvis kommer att göra en del av mina filmer på engelska framöver. Även om den största delen av mina tittare är från Sverige så har jag sett att andelen från andra länder ökar successivt. Och eftersom det är sånt himla jobb att texta filmerna så ska jag testa att prata engelska i dem istället. Så några av de filmerna som jag tror kommer att vara av intresse för en publik utanför Sverige kommer att göra på engelska bara för att testa och se hur det funkar. Jag hoppas ni står ut med det. Men återigen, tack för att ni tittat och tack för att ni prenumererar. Ha det bra. Hej!